satt i rullar på. Ja, jag bor ju här då i Falkenberg sedan några år tillbaka. Och det är ju väldigt trivsamt och bra på alla sätt och vis. Och mina väninnor hemma i Göteborg, de kommer ju gärna hit och hälsar på mig. Jo då, jo då. Och sist vi skulle ha tjejträff. Ja, för det heter ju så. Ja, då sa de, snälla Beda, du kan väl vara så snäll nu och skippa det här med sju sorters kakor och kaffe och gå på något lite mer modernt istället. Vad säger som lite vin och några käcka ostar ifrån trakten? Ja, visst sa jag gärna, för mig, inte mig emot. Men nej, det blev ingen vidare succé kan jag säga. Nej, Bristol cream och hushållsost, det var ingen höjdare. Nej, det är ingenting alls ni behöver försöka er på, kan jag säga. Nej, så vi enades väl rätt så rast om att nästa gång så gör vi precis som Arla. Ja, det vill säga vi rationaliserar bort hushållsosten och så går vi direkt på dricken istället då. Ja, ja, precis. Ja, jo då, så att...